Hej på er kära webbprogrammerare. Det är som så här att eh, på torsdag så ska ni ha handledning och eh, då har ni vikarie och det är nämligen jag så det är jag som har hand om handledningen här på torsdag i webbprogrammeringskursen. Nu är det som så att eh, ASP.net är inte riktigt mitt expertisområde eh, så är det som är det så att ni har jättemånga jättekluriga frågor om just asb.net så kan det mycket möjligtvis vara så att jag sitter och inte riktigt vet svaret på den här frågan. Så därför skulle det vara jättekul om eh, så många som möjligt kommer. Jag kan hjälpa till och bolla idéer. Jag har viss kunskap om asb.net. Det är inte så att jag är helt tappad bakom vagnen i och för sig men de är inte höga och det är säkerligen så att ni är minst lika bra som jag är och det finns säkerligen flera av er som är mycket bättre än vad jag är på ASP.NET. Så även du som känner att du kanske inte behöver handledning Kom gärna på handledningen på torsdag klockan ett för då kan du hjälpa till med att hjälpa dina klasskompisar och svara på frågor. Nästa del i kursen som kommer att handla om POP, där är jag lite mer bevandrad så är det som så att du har POP-frågor så kan du nog säkerligen svara på dem ännu bättre. Men ASP-frågor är välkomna, jag kan hjälpa till att vara bollplank i alla fall. Så handledningen på torsdag ni har vikarie och det är jag och eh, även du som känner att du inte behöver handledning för du är duktig på det här redan. Kom gärna så kan du hjälpa mig att hjälpa dina klasskompisar. Så länken till handledningsrummet står eh, där uppe och eh, dyk in på den här länken i eh, torsdag klockan ett så ses vi då. Kör hårt! er.